En jakthund för mig är en hund som används för jakt. Sen finns det vissa raser som är klassade som jakthund. Eller jakthundar. Men för mig är en jakthund en hund som används för jakt. Det kan vara allt ifrån spårhundar för jakt till en hund som är en drivande jakthund eller en ställande jakthund. En fågelapportör. Ja, men det är som sagt, det finns raser som är klassade som jakthundar. Men för mig så handlar det om att hunden används till jakt. Så mycket mod, bra förföljande, kan skälla länge, men ändå vara samarbetsvillig. Det är någon sak som jag tycker är viktigt som bra jakthund. Man kan träna jakthundar till exempel på en sån här anläggning som vi är på nu, på Roslagens Jakt och Vilt, som har olika hägn där man kan träna till exempel på vildsvin, älg och björn. Man kan träna mycket hemma där man kan lägga spår, man kan träna doftdiskriminering, man kan... Egentligen den viktigaste träningen är att låta hunden vara i skogen. Precis, lära sig att känna sin egen kropp. Att veta var den har sin kropp. Och där finns det ju mycket bra sätt man kan träna hunden på också, förutom liksom själva jaktträningen. Just att vara ute i naturen, träna balansträning. Konditionsträningen är jätteviktig också för att man ska orka. Jag själv gillar ju lajkor. Där finns det ju österbirisk lajka som jag har, västerbirisk och rysk-europeisk. Det finns andra bra hundar, massa ställande hundar på vildsvin, är bland annat då jämthund, gråhund. Vi har norrbottenspetsar, en del jagar med finspetsar. Drivande hundar så är väl vaktelhund, slovensk koppov, som används mycket. Och även väldigt mycket alltså blandrashundar med fina egenskaper. Det viktigaste, tycker jag, mina hundar, är GPS-halsband. Det finns olika typer. Jag använder mig av de här. Det är mitt sätt att via en sån hundenhet, GPS, kunna se vart hunden är någonstans. Om den står still, om den rör sig, hur långt den har sprungit och vart på en karta den befinner sig. Någonting mer jag är noga på mina hundar är någon form av skyddsväst eller reflexväst. Jaga älg använder jag oftast en sån här. Det är egentligen en väst som är till för att synas i trafik och för andra jägare och så. Reflexer, skarpa färger som gör att den syns ute. Även lite skydd mot grenar och så. Jagar jag vildsvin så använder jag oftast någon form av skyddsvästar. Det finns olika varianter. Här är en liten lättare väst. Också reflexer och bra synbarhet, men framförallt så skyddar den mot vildsvinens betar. Och man har med sig koppel för att kunna koppla hunden när det är så att man ska avbryta en jakt eller byta område eller så. Häxa kom!